Och Pedenko, nu ser jag att Zolter Deje är på väg hit också. Övertalad av min före klubbkamrat i Flensburg, Vardan Zakarian. Flerfaldig tysk mästare. Aldo Koliander är först till ringen. Nu ska Ray få komma med ett experttips här snabbt innan vi sparkar igång. Då så, då hoppas jag att vi hör här. Och han säger att han vill hellre ta det på tyska, hans engelska är inte så bra. Zolter Deje, zweimal Europameister. Kanske du mer höra? Sieht besser. Okej. Okay. Två gånger Europamästare och världsmästare som amatör, också professionell världsmästare. Profi-Weltmeister i Estland. Vem boxades du nästa kamp? Ich weiß es noch nicht genau. Wahrscheinlich ist das im Mai, Ende Mai oder Mitte Mai. Zurzeit mache ich meine Vorbereitung, aber wann ich wieder kämpfen muss, das ist noch nicht sicher. Und das weiß ich auch nicht wem. Okay. Wer ist viele glaubt, dass Antonio Tavares Nummer 1 heute? Was glaubst du? Bist du Nummer 1? Ich glaube, bei der WBO bin ich der Nummer 1. Es gibt viele Halbschwergewichtler, super Halbschwergewichtler. Ich glaube, ganz gute Konkurrenz jetzt. So glaube ich 15 sehr gute Halbschwergewichtler gibt es jetzt heute. Und alle 10 könnte Weltmeister sein, jederzeit. Also wenn jemand schlecht drauf ist und der ist schlecht gut drauf, dann können sie gegeneinander boxen. Ich meine, das Konkurrenz ist ganz gut jetzt, ja. Jetzt ist sehr gute Halbschwergewichtler. Das ist sehr gute Klasse zurzeit. Aber ich glaube, Antonio Tava ist schon auch abgelaufen. Er ist schon alt. Ja, er ist alt, genau, ja. Europameister, Weltmeister, aber nicht Olympiasieger, der Amateur. Ist das ein big Problem für dich? Nein, gar nicht Problem. Das dritte Platz ist auch gut. Das ist, ich glaube auch. Ich habe noch mit Tava nicht geboxt. Ich habe noch mit Johnson nicht geboxt. Och här, wer vinst, Koliander oder Bidenko? Was glaubst du? Ja, das wird ein schwerer Kampf. Wie ich es gehört habe, sie mögen sich nicht so gegenseitig. Ich hoffe, das wird ein fairer Kampf und ich glaube auch, dass das ein fairer Kampf wird. Ich kenne alle beide. Aldo ist ein bisschen so verrückter, so ein immer gut gelandeter Typ. Aldo ist ein galen, so präzis. Okay. Vielen Dank und viel Glück im Mai. Dankeschön, Dankeschön. Zolter Deje, RD Zolt. Und viel Glück wünsche ich auch. Ja, danke. Ja, ganz gut, danke Zolt. WBOs Weltmeister i lätt tungvikt. Kanske har vi en blivande världsmästare i ringen här. Taras Bidenko. Har ni alltså i bild där. Matthias Böber und Wolfgang Grill. Bidenko vägde in på 104 kilo, 98,9 vägde Koliander. Bidenko 15 segrar, 2 nederlag, 9 av vinsterna har kommit på knockout. Men han har förlorat på knockout mot Vladimir Virchis i mars förra året. Då såg han lite vek ut faktiskt. Koliander har 9 vinster alltså. 4 av dessa har kommit på knockout och han säger själv att han är i absolut toppform. Manfred Küchler alltså, jag vet inte om det stod det, han är i alla fall tredje man i ringen här. Och han brukar vara korrekt. Jag är övertygad om att Aldo är snabbare än Bidenko. Men Bidenko är sannolikt något starkare. Han är alltså mer rutinerad också.
Stefan Fernström och Vido Ratkovic är det som finns med i Aldos hörna. Det är de som tränar honom normalt, framförallt Stefan har huvudansvaret för Colianders träning. Och ni hörde själva tidigare att Fernström trodde på en bra chans för Colliander. Birenko är stabil. Ser stark ut ukrainare tycker jag. Fortsätt med vänster. Pressa med vänster. Ett fel som Aldo gör när han går bakåt är att han lägger för mycket vikt på bakre benet. Om då Birenko gör en attack till, inte bara ett eller två slag, kommer Aldo att bli träffad högst sannolikt och tappa balansen, kanske inte blir riktigt nedslagen, men ändå slagen kommer att synas väldigt väl. Och det är inte bra. Också att det är en i särklass största match som Aldo har boxats. Färman har sparrat en hel del med Bidenko, som han själv berättade för mig tidigare, så är det ändå stor skillnad på match och sparring. Första ronden Bidenko. Han är Aldo inne i matchen i alla fall och ska se om han kan vända på det här. Han har för dålig balans just nu. Den 10 december besegrade Aldo Almas Gismejev i Helsingfors, en rutinerad ryss. Bidenko blev alltså stoppad i ledning av Vladimir Virchis och såg då vek ut den 29 mars förra året. Det var här i Hamburg, men i Wandsbek. En annan arena, inte långt härifrån faktiskt. Erövrade tyska internationella titeln i senaste matchen gjorde Bidenko. Tyska internationella titeln boxas man om man är bosatt i Tyskland men inte är tysk medborgare. Bidenko, som jag alltså såg förlora mot Giovanni Alvarez från Borlänge på junior-VM 98, men han har utvecklats som de allra flesta som blir proffs i Tyskland gör. De är skickliga här i Tyskland att träna fram professionella pugilister. Jobba framåt, Aldo. Här ja. Nu först. Där ja. Nu först. Så ja. Bra jobbat. Ja, det var bra. Man får passa så att inte gå på den här vänsterkroken. Allt som Bidenko gör är så stilrent. Och det är också så att Bidenko är oerhört... Han har en ekonomisk boxning. Han hushåller med krafterna på ett i allra högsta grad effektivt vis. Han släpper också Aldo, om vi kollar på Aldo, han släpper ner högen lite. En vänsterkrok, om han väljer att slå det, Bidenko skulle kunna träffa tungt.
Och det ser inte riktigt bra ut tycker jag. Driv honom framför dig! Ja, Britt, rätt. Så ja, följ upp det! Ja, Britt, tanken. Ja! Gå ifrån, gå ifrån, Jeppe, nu! När han väl bestämmer sig för att slå eller så måste det komma flera slag. Problemet är att han inte riktigt kommer in, han hittar inget bra läge så att börja slå i. Den är driven på rätt rätt, som en sån här överhandshöger kostar bara massa onödig kraft och är synnerligen ineffektiv. Och gör att han kommer att tröttas. Där är ronden som man aldrig vinner här i Tyskland. Vi ska komma till Bidenko som är universums boxare. Bra! Kom igen! Fortsätt där! Följ upp! Dubbel attack! Fyr kvar! Bredvid mig här sitter Arno Pokrant, en av tyska domarna mindre än en meter ifrån mig. Och han har till exempel... Det är väldigt svårt att se att han skulle ge de här ronderna till. Oj! Fight efter gånggången slut. Jag tror jag ska titta på vad han skrev här. Han viker ner det. Ja, han har skrivit 10-9 gånger 2 till Bidenko. Det får man egentligen inte göra, men det gör jag ändå. Det skiter jag i. Han har två ronder till Bidenko, vilket väl är korrekt i och för sig. Ja, det räcker inte med det, utan han måste också slå flera slag. Jobba i spurter, det är effektivt mot Bidenko, det är jag övertygad om. Då slår vi från lite annorlunda vinklar och det, när han får den boxen att stämma så är han en svårboxad herre. Bra vänster, aktiv Ronaldo. Men Bidenko lämnar få öppningar. En fin jabb där av Aldo. Om ingenting annat fungerar, för jag förlorar ronderna, så då måste han nästan börja slåss. Det kanske inte är det klokaste världen att göra, men då har han i alla fall en chans att få in en bra träff. Han kan klappa till Aldo. Han, framförallt högern och överhandshögern som han slår ibland, är explosiv. Och där försökte han med just den, och den är, det är inte tokigt när han träffar. Där stod han för långt ifrån. Kom igen! Dubbla attacken!
Han var smart där att gå in när han var lite, hamnade lite fel och går in och håller. Rinaldo slår sen också ofta i rörelsen han slår, vilket gör att han blir ostabil. Han behöver kunna stå helt still och slå ett, två eller tre, fyra slag också. Och sen förflyttar sig inte rörelsen samtidigt som han slår. Magomed Khaburovin i ringen, alltså Europamästare för juniorer, 17-18-åringar 1988 i Gdansk i Polen. Han tävlade för Sovjetunionen på den tiden. Ring på runda 4. Kom igen nu, du måste börja jobba! Jag tog av mig luren och skrek lite. Jag vet inte om det hördes så mycket, mycket, men min gamla klubbkamrat från tiden Linnea. Vi vann SM-guld 2001 i Uppsala båda två. Han måste göra mer nu. Just nu är han inte särskilt neutral journalist som sitter där på ringside. Nu är det bättre. Nu försöker i alla fall ta initiativet. Jag kan faktiskt inte sitta och titta på skärmen utan nu måste jag se matchen live, så jag ska försöka inte vara för snabb med mina kommentarer. Som jag nämnde tidigare, det är en liten fördröjning på skärmen alltså som ni på TV:n på 1-2 sekunder. Han gillar inte press, aktiv! Nu är han rörlig i alla fall Aldo, då blir det svårare för Bidenko. Men han måste prestera själv också. Skulle sitta skönt om han Aldo får in en riktigt bra träff. Och med ett enda slag slår ut Bidenko. Bättre ronda av Aldo. Han använder jabben mycket bättre nu. Vilket gör Bidenko irriterad och ukrainaren drar upp tempot då.
Ja, jag nämnde att det var en åtta rondare där. Vi har alltså klarat av halva kampen. Alldeles klart bästa ronde hittills. Den ligger under med 37-39. Där har ni Denis Boytsov, juniorvärldsmästare 2004 i Korea. Som knockade alla motståndare i den turneringen. Obesegrad som proffs också. Där han också har slagit ut samtliga motståndare. Nio raka är det han har, tror jag. Denis Boytsov från Ryssland. Han kommer nu. Först. Har ni satt in nu direkt alltså? Bra, så ja. Aktiv, bra höger av Aldo. Mycket fin över hans höger. Nu drar han på med högern. För det gör han helt rätt i. Ja, härliga träffar av Aldo Colliander. Det är att han håller ihop också, att han inte blir för, ska jag säga, fladdrig. Att han är kompakt. Och just det skriker också Stefan Fernström åt honom från hörnan. Står inte kvar där. Nu får han inte ge bort den ronden som han har gjort bra under första halva, för tappar han slutet här nu så kommer han att förlora den här ronden. Alltså aldrig boxas längre än sex ronder. Frågan är om han kommer att orka boxas i det här relativt höga tempot matchen ut. Han ger bort för stora perioder här för att han ska vinna den här ronden också. Hade han haft hemmaplan då hade han absolut vunnit en sån här rond, Aldo. För han träffade en del i början av ronden. Men om Aldo vinner resterande tre ronder så får han oavgjort, om det är schysst bedömning. Berenko kommer nog att känna att han har varit inne i en kamp ändå. Men han har haft tuffa matcher på slutet, nästan uteslutande. Det var en riktigt hård match mot Konstantin Arnofred. Han vann på knock i sjunde i december 2004. I mars förra året blev alltså stoppad av Vladimir Vilcic här i Hamburg. Vinst också i Hamburg senast mot Nuri Seferi 28 september. Poäng 10 ronder för Bidenko. Thank you.
Nu är han bestämd, nu har han i alla fall rätt inställning. Frågan om det inte är för sent. Ett fel som han gör, att han satsar för mycket för att slå hårt. Även om det var en bra träff så satsar han för mycket för att slå hårt med ett enda slag. Istället för att sätta ihop serier och jobba med olika hastighet på slagen. Blanda snabba slag med lite långsammare och blanda hårda slag med lättare slag. För att lura måste han. Bra vänsterkrok dock av Videnko. Och nu är Aldo pressad. Står med ryggen mot mig här alldeles vid ringrepen. Det gör ju att Videnko drar upp tempot. In på mitten direkt nu, låt han inte komma mot det. Först jobba på det. Fortsätt nu, fortsätt jobba där. Såja, fortsätt där, stör honom. Man kanske kan tycka att det var lite tidigt fall då att ta den här matchen. Å andra sidan, som svensk proffsboxare, hur många chanser får man? Ja, inte särskilt många. Så att han gör naturligtvis helt rätt som tackar jag till att möta rutinerade Taras Videnko. Det är Videnko som vinner på mitt inofficiella domarkort. Jag tror inte att Anna Kockran ser det så mycket annorlunda heller. En intressant gemensam nämnare Koliander och Videnko har är att de båda förlorade mot Giovanni Alvarez från Borlänge med 3 månaders mellanrum. 98-99 november 98 föll alltså Videnko mot Alvarez i kvartsfinal på junior-VM i Buenos Aires, Argentina. Jag var där och tittade på den turneringen. Man räckte inte allt till mot Alvarez. 3 månader senare i februari 99 så vann Alvarez SM-guld i Köping. Och då besegrade han Aldo Koliander i finalen. Giovanni Alvarez. En eventuell poängförlust för Aldo här gör inte hans marknadsvärde sämre, inte på något vis. För Videnko är stor favorit också, jag kollade på lite odds hos bookmakers, han är stor favorit till segern. Fin vänster, följ upp nu då, stå inte och titta. Han är inte med. Bra, kom igen nu, mera vänsterkrok också. Kom igen, vi lurar. Mycket fin vänster av Koliander. Videnko har märkt under höger ögat, det har svullnat upp lite grann. Jobba nu, sätt press på honom.
Men den kan vara svårt att komma åt Aldo också. Det är inte helt omöjligt nu att Aldo kanske känner att han är alltså på okänt territorium. Han har aldrig boxats en sjunde rond tidigare, i alla fall inte i matchsammanhang. Bedenka har gått 10 ronder ut vid två tillfällen. Blev så stoppad i rond 12 av Vladimir Virchis. I mars förra året som jag nämnde tidigare. Så han har erfarenhet och han har också en ekonomisk boxning, ukrainaren. Ja, smart av Aldo att gå in och hålla när han träffades av en höger, men det är en rond för Bidenko. De inte kommer att förlora den här matchen på poäng, det är jag alldeles säker på. Åttonde och sista ronden. Kom igen Aldo, kör hårt sista. Jag vet inte om det hördes, men jag var tvungen att uppmuntra Aldo lite här. Han vet naturligtvis om att han inte kommer att vinna det här om han inte slår ut Bidenko. Det var alltså meningen att det skulle vara en 10-ronderskamp från början. Grabbarna skakar hand. Två boxare som har sparrat en hel del med varandra, som känner varandra utan och innan. Men det verkar som om det är Bidenko som har lärt sig mest om sin antagonist. Att påpeka det. Jag nämnde inte det tidigare. Tidigt i karriären i fjärde matchen gick han tiden ut 12 ronder med Nikolaj Valuev som är BBAs världsmästare i tungvikt. Och det är tufft att gå en 12 rondare i sin fjärde match. Det var för övrigt i Seoul i Korea. Han gjorde en riktigt jämn match med Valuev. Det är en mycket högklassig boxare som Aldo tappar till här. Aldo. Det är bra att han kan ta slagen, men det är poäng han plockar. Det är onödigt också att göra den dåliga avslutningen som Aldo faktiskt gör. 30 sekunder Aldo, turn ut sista! Kom igen, kom igen, kom igen!
Det är många som känner igen Aldo här också. Det är väldigt många boxningskännare på plats. Aldo har varit en hel del och sparrat här alltså. Så att han verkar känna i stort sett alla. Men den tyska hörnan manar framförallt Kaburov på Birenko och vill att han ska jobba hårt ända till sista gången av slaget som ljuder alldeles strax. Och där är det klart. Dubbla svenska mästaren 2001 och 2002, Aldo Kulliander från Stockholm, har gett sitt yttersta för att betvinga mer rutinerade Taras Birenko från Ukraina. Han har inte riktigt mäktat med att vinna de fem ronder som krävs för att han ska få segern. Jag har ett tiotal sms som alla berättar samma sak, såg jag i mobilen. Det dörrar till i fickan ibland. Där de skriver att Ukraina verkade vara lite för bra. Senast från lillebror Reine som precis som många av andra, stort sett hela boxningssverige, och det hoppas och tror jag sitter och tittar på det här. Jag hoppas att jag ska få höra vad Aldo har att säga om matchen, för jag tycker inte att han ska skämmas alls. Han är en mycket rutinerad man, Taras Birenko. Där har ni Aldo. Och han kan absolut komma tillbaka efter det här. Jag har sagt det till Atre Levin och jag har sagt det till Aldo själv. Jag skulle vilja se en match mellan de två. Och varför inte i Baltikallen på Åland? Bara ta båten över. Det skulle vara underbart det. Stefan Sangster verkar förresten vara tillbaka på banan igen och ska köra boxningen. Får ringa Stefan, får han sätta ihop den matchen. ...78-74, samma som jag har alla tre domarna. Då skickar jag domare. ...från Hamburg, Taras Birenko! 78-74 till Taras Birenko. Sex ronder mot två. Vi ska ha en kamp till, vilken är Alexander Petkovic mot Kamel Abraham. 10 ronder i cruisevikt. Jag väntar lite, Aldo. Aldo är missnöjd här med domslutet. This is no good, hey, this is scheisse. Aldo, vänta lite så kommer jag prata med dig sen. Vi ska ha en kort reklampaus, sen kommer ni få höra på en besviken Aldo Kulliander som verkar tycka att han